Då ska vi titta på vilka x-värden där det gäller att funktionsvärdet är större än 20 men mindre än 30. Så Jag ritar då här vid 20 och jag ritar här vid 30. Och Funktionsvärdet är mellan 20 och 30. Det är ju det här intervallet. där. Så x-värdet ska vara större än 10 men mindre än 20. Så vi har att X är större än 10 men mindre än 20.